Hon var inte överdrivet noggrann, men hon ville att det skulle vara ordning bland kläderna. Däremot klänningar och kjolar handlade hon inte om hon inte blev tillsagd för tiden. Det var annorlunda för några år sedan, men sista året hade hon blivit lite mer svårflörtad när det gällde att använda kjol eller klänning. Hon tittade ofta i modetidningar och tyckte om det, men hon var inte speciellt förtjust i örhängen och ringar. Några få ringar och örhängen hade hon, men det var inte riktigt hennes stil just nu. Piercing hade hon heller inget till övers för. Hon var inte särskilt road av för fina kläder, men hon ville gärna gå i nytvättat och strykt så ofta som möjligt. När det gällde tröja eller blus så tyckte hon lika mycket om båda och gärna en blus med tröja över. Det berodde lite på väder också. Sina jackor hade hon i hallen och i garderoben. En täckjacka och en lite tunnare och faktiskt också en jeansjacka som hon tyckte speciellt mycket om. Hon var alltid mycket rädd om sina kläder och gillade att vara fin både till vardags och helg. Hon bar sina kläder väldigt fint och blev då och då uppskattad för att hon tagit rent på sig och det tyckte hon om att höra. När någon sa något så strålade hon som en sol och tackade så mycket. Sitt dockskåp gillade hon mycket. Farfar hade byggt det lagom till hennes 4-årsdag. Hon hade blivit glad och tackat både farmor och farfar så hemskt mycket. När hon fick huset på sin födelsedag hade hon lekt med det nästan hela dagen. Farfar hade sagt att det behövdes lite gardiner och mattor och att möblerna fick komma senare. Men två dockor följde i alla fall med redan nu och de blev Louise mycket glad för. Hon lekte att dockorna bodde i huset och att det snart skulle komma möbler och gardiner och mattor. Under tiden fick dockorna äta på restaurang och när dockorna varit med vid födelsedagskalaset så lekte hon att dockorna dansade omkring i rummen och fick sova på golvet när de blev trötta. Sedan tog hon själv paus ett slag och var såklart lite besviken på att det inte fanns ordentligt med möbler i huset. Men hon blev lovad av farfar att när hon hade namnsdag nästa gång så skulle hon få lite nya möbler och även till jul. Så blev det också. På sin namnsdag fick hon en hel uppsättning vardagsrumsmöbler till dockhuset. Både soffgrupp, bokhylla, tv och blommor. Hon lekte i vardagsrummet och väntade tålmodigt till nästa högtid. Både farfar och farmor hade medgivit att det inte var så bra att vänta allt för länge mellan de tillfällen som Louise skulle få möbler. Men på 1,5 år så var det i alla fall dockhuset fullt beboeligt med vardagsrum, sovrum, kök och toalett. Louise hade mycket trevligt med sitt dockhus och lekte ofta med sina dockor. Ibland hade hon haft kamrater hemma på besök och då hade hon förstås lekt med huset. Farfar hade byggt mangårdsbyggnaden av riktiga träbitar som han köpt i trävaruaffären. Han hade grejat lite hemlighetsfullt i garaget några månader innan det blev klart. Ett vitt hus med gröna knutar och svart tak. Fönstren var fodrade och på golven låg det blå plastmattor. Han hade gjort en trappa upp genom golvet från bottenvåning till andra våning och på hustaket satt en liten skorsten. Med tiden hade alltså dockhemmet blivit helt möblerat och sista åren hade Louise haft stort utbyte av huset. Mamma hade hjälpt till att sy gardiner så att hon både kunde sätta upp och ha byta med. Louise städade ofta huset och hade bra ordning på det. När hon och ibland hennes kamrater lekte så föreställde de att paret var en syster och en bror som var ensamma hemma och hade hela huset för sig själva. Så de hade fest framför tvn, åt chips och drack cola i små glas som tillhörde köksutrustningen. Sedan badade de och sov. Sen när det var nästa dag så kunde de ta en tur på hästen som stod utanför huset. Leif trodde att mangårdsbyggnaden lärde Louise att hålla reda på hemmet och att få samma ordningssinne som han själv hade fått genom sin far. Louise var också ganska noga med att städa och hålla ordning med huset och någon gång då hon haft kompisar hemma så hade hon visat dem hur saker och ting skulle vara i dockhuset. Att blommorna skulle ha vatten och att det skulle diskas och städas. Så visst var dockhuset både till nytta och nöje. När farfar och farmor eller någon annan frågade om hur hon hade det med dockskåpet så tyckte hon om att berätta vad hon hade gjort och hur hon hade lekt med skåpet på sista tiden.
Detta var alltid till mycket glädje för alla i familjen och gav också Louise en allmän uppfattning om hemmet, och det tyckte föräldrarna var bra. Skolan skötte hon bra. Allt sedan första klass hade hon haft bra ordning på skolarbetet. Varje termin hade föräldrarna samtal med lärarinnan som tyckte att Louise gjorde bra ifrån sig. Hon hade lärt sig att skriva och läsa väl och läste gärna böcker, men bäst av allt gillade hon naturligtvis att läsa sina hästtidningar. Varje morgon var hon uppe i god tid och gjorde sig i ordning för dagens skolarbete. Hon gillade skolan så pass att hon till och med hade en kvart på morgonen som hon gick igenom gårdagens eventuella hemarbete. Då satt hon ner vid skrivbordet under läslampan och tittade igenom läs- och skrivböcker. Hon hade aldrig klagat på något ämne, utan deltog med glädje i alla ämnen, även om hon föredrog svenska och gymnastik.